Jaha, då har klockan slagit vadå, typ 7.43 eller något. Det brukar vara dags för Pileby. Jag har skrivit skidskytte överst på schemat. Ja, men vi kan väl bara nämna det. Det var ju fantastiskt. Det svenska skidskyttelandslaget, både dam och herr, imponerade i stafetten igår. Det var en tredje plats för damerna. Första plats i världscupen för herrarna. Wow. Snacka om att visa fin form inför OS. Det var inte igår. Liten applåd där. Det var inte igår. Nej, det var det verkligen inte. Det var väl 9 år sedan herrarna var på pallen till exempel. Så att det är väl perfekt att toppa formen lagom till OS. Mm. Annars är det mycket hockey. Det är ju det. Vi hade ju ett JVM förra veckan som ni inte kan ha missat. Och vi ska väl börja med det där vilda firandet i Kanadas omklädningsrum. Det här är numera klassiska bilder när kanadensarna firar på för fullt efter det här guldet. De är verkligen i extas, känner man här. Och det visar hur mycket det här betyder för laget. De är kanske lamslagna av extas. Antagligen. Ja. Det är de här telefonerna. Det är många som har rasat mot det här. Ja. Så de här telefonerna, vad ska de in i omklädningsrummet göra? Men jag är ju tonårsförälder. Det ser ut så här, hörrni. Jag är inte förvånad. Ja, men det är lite roligt ändå. Det har varit andra fyra bilder genom tiderna som kanske har varit lite mer vilda. Men, man får ju fira på vilket sätt man vill. Precis. De här killarna firade ju inte. Det var ju Sveriges lag som alltså förlorade den här fighten. Vi kan ta och titta lite på hur det ser ut. Var så Sverige-Kanada i finalen. De visar mer känslor i alla fall, får man ja, säga. Ja, det får man säga. Och inte konstigt det kanske, eftersom Kanada avgjorde med bara 1.40 kvar. Snacka om blytungt. Och det var många som satt upp här natten till lördagen och var besvikna såklart i det svenska läget här. Riktigt tung förlust. Det slut 3-1 för Kanada, en i öppen kassa här. Men ändå en fin insats, får man ändå säga, om det svenska laget. Men besvikelsen var givetvis enorm. Ska ta och lyssna lite på den svenska lagkaptenen Elias Andersson som var riktigt besviken. Nej, jag har en exakt likadan hemma faktiskt. När vi förlorade U18-VM-finalen, så jag känner att det är onödigt att ta två bevis på att man är en förlorare hemma. Så det var bara att kasta upp den till någon som vill ha det med dig. Klassisk kommentar. Han slängde upp medaljen på läktaren. Precis, han slängde upp medaljen på läktaren. Han sa att jag vill inte ha pris för att förlora någonting. Och jag måste ändå säga, det är lite... Det är onödigt att ha två bevis hemma för att man är förlorare. Jo, men, det var ju roligt sagt. Jo, men precis. Och jag tyckte han stod upp riktigt bra faktiskt med intervjun efteråt. Han kom ut och pratade väldigt bra för att vara så här ung. Ja. Och sen har det blivit en hel del kritik. Vi ser här en rubrik från Expressen. Kanadas ilska mot svenska stjärnan mot att han kastade upp medaljen. Ändå. Jag ska säga att han fick tillbaka medaljen sen. Men det är många som rasar mot det här och tycker att det är lite respektlöst att man vinner en medalj och kastar ifrån sig den. Vi har även Leif Borg som twittrade. Han skrev att det inte är fel att visa känslor, massor av känslor, men i hans ledarvärde är fel att skänka bort en medalj. Jag vet inte vad ni säger för någonting. Det här är Bob McKenzie på TSN som försvarar Elias Andersson och tycker att det är liksom, det handlar om att han är en fantastisk kille och det är ett känslospel och så vidare. Jag kan väl tycka att han gjorde ju inte något mot någon annan. Nej, det är inte hans. Jag kan tycka att det inte var sådär jättefarligt. Det skulle ju bara hamna till en skokartong på vinden annars. Ja, men precis. Ja. Exakt. Ja. Så att, jag tyckte inte det var så farligt. Jag tyckte att det här svenska JVM-laget... Vissa tycker att bevakningen av JVM är för hård och så vidare. Men jag tycker att liksom, det här laget på något sätt ändå visar att men de stod upp jättefint i den här turneringen och svarade för en otroligt fin insats och var imponerande både på och utanför isen, tycker jag. Känslor är ju urviktigt. Ja, men fanns det ju andra svenskar på läktaren då, som ville skänka glädje och få upp liksom, den svenska entusiasmen. Exakt, vi måste avsluta det ämnet lite positivt. Spana in den där killen, han är ensam svensk på läktaren med massa kanadensare. Sverige har precis gjort mål. Jag söker en high five här. Han sökte den bäst. Kolla mannen i mössa där, han bara tittar upp lite där. Ja, alltså, det är underbart. Ja, fantastiskt. Ja, det måste man säga. Kul! Och ändå som sagt, den andra plats i JVM heter Fyskan. Sverige har faktiskt bara vunnit den turneringen två gånger. Du brukar väl typ abonnera på någon form av medaljer där i JVM. Så att... Nästa gång blir det kanske guld.